Så var det då dags för Skaraborgs MC Touring Clubs årliga långresa. För vilket år i ordningen som det är, det har jag ingen kläm på, men många gånger är det. Idag ska vi ut på en tvådagars tur med övernattning. Okej. Okay. Upp i Bengtsfors campingen. Ja. Mycket trevligt ställe. Och vad förväntar vi oss för väder idag, tror du? Ja, just nu så håller det ju upp och det är ju väldigt bra. Jag var ju ute och gick på morgon och det fullkomligt vräkte ner. Så vi har ju tur hittills. Hittills är det positivt alltså. Och när man tittar så är Skövde, det är nu det håller upp några timmar och sen så kommer det lite regn igen. Och det kommer väl att vara så hela dagen. Ja, men jag tror att vi ska få fint i Bengtsfors. Jajamensan, det blir det. Helt klart. Ja, vi återkommer. Jajamän. Nöjd med din maskin? Jajamän, den går bra. Ja, vad heter den sån här? Ja, det är en KTM. Ja. 190. Man har rullat snart 5000 mil. Och går som en klocka? Ja, det är faktiskt så. Det har varit väldigt lite bekymmer. Sen så länge har han skött sig. Och gött ljud? Ja. Och jag ska ha en V-tvinn, vet du. Ja, härligt. Ja. På pricken klockan 9 lämnar vi Brands bil här i Skövde. Här på motorvägen utanför Axvall passar jag på att köra förbi och filma de som startar ifrån början i Skövde. Litet kortare stopp. Det finns ju toalett här också på Rasta. Mm.
rullar vi på igen med siktet inställt på Vänersborg. Vi har nu passerat igenom Vänersborg och går ut på E45 och kör lite grann norrut. Bara en kortare bit innan vi svänger av på mindre väg. På detta stället med bord och allt så har vi fikat här många gånger tidigare. Tillbaka på E45 igen, men bara en liten bit. Här tar vi in till höger på Upprutsvägen. Det blir alltså en liten kringgående rörelse innan vi kommer upp till Hoverud. Här i Hoverud finns det gott om turister som vill titta på den här akvedukten.
Det ryktas om att den här Brudfjällsvägen ska vara en av Sveriges finaste vägar. Och det har han nog varit, men nu är han ganska hoppig. Börjar vi bli lite matsugna. Och det stämmer ju bra, för nu är vi på väg till Ed för att äta lunch. Vi parkerar utanför MC-museet, men det blir inget besök där denna gång. På denna restaurang har vi ätit lunch många gånger när vi har varit på vår väg förbi här. Antingen upp i Dalsland eller också vidare mot Norge. Vi kör alltså tillbaks på en del utav den här vägen. Vi körde mot Ed. Här bor vi alla på samma ställe, vilket är väldigt bra. Vi splittrar oss inte, utan vi kan vara tillsammans och ljuga om vi vill. En del tältar ju också här nere för. Yeah.
Det gick väl åt en och annan öl på kvällen. Jag och Eivor har packat klart, så vi tar våra motorcyklar upp till frukosten. Ivan kommer väl lite senare och ansluter. Vi går här. Kaffe eller frukost. Frukost. Men ni har startat lite lätt med kaffe. Ja, det här blir det första. Vi hoppas på något gott här nu då. Ja, nu har du fått din frukost. Ja. Nu känner ni er nöjda. Ja, vi åker nu igenom Ed för andra gången på den här resan. Bara för att komma på vägen in i Norge. Vi ska alltså köra upp till Nössemark innan vi tar av vägen mot Halden.
Vägen upp till Nössemark är otroligt fin. Svänger bra och väldigt bra beläggning. Vägen här från Nössemark in mot Halden är väldigt dålig, men så fort vi kommer in i Norge, då blir det fin beläggning. Vi passerar nu igenom Halden. Var vi över på svensk mark och vi tar mindre väg mot Strömstad. Och här kör vi nu på en väg som går under E6. På väg ner mot Kungshamn, Smögen, så passerar vi många trevliga små samhällen. Åker vi in på den här lilla fina vägen så kommer vi ut i Hundebo strand.
hamnar vi på en liten utsikten vid Ulebergshamn. Och den ligger? Ja, innan Ullevå. Och fint väder har vi haft. Det är bra. Och ska ha fortsättningsvis. Ja, det har vi räknat med. Ja. När vi kör hem ifrån Bohuslän, då tar vi, åker in vid Munkedal och sen åker vi små vägar över till Vänersborg och vidare hemåt. Av väglaget här så är det lite blött. Det var inte kanske helt perfekt för resan hem mot slutet. Men den här resan var mycket trevlig och uppskattad utav alla som var med. Jag hoppas att det blir en ny resa nästa år igen.